men det var ändå inte hårt. Vuxna får inte slå barn. Jaså. Men det var ändå absolut inte ett dugg hårt. Jag ska ringa polisen. Sluta! Vad är numret till polisen? Jag ska ringa dig. Aha. Du slog mig. Jag slog dig, men jag ber om ursäkt. Jag tycker inte om när ni bråkar. Jag ska ringa farmor. Jag sa. Vad tänker du göra det? Vad tror du din egna mamma säger när hon får veta att du slår dina barn? Jag ber om ursäkt då. Jag ska ringa mamma. Jag slåss aldrig, eller hur? Ja, det kanske du aldrig gör. Jag ska ringa farmor och mamma och din chef. Vad tror du din chef säger när hon får veta att du slår dina barn? Jag ber om ursäkt just nu. Jag ska ringa mamma. Jag ringer mamma nu. Ge mig telefonen. Jag ringer mamma nu. Jaså? Mamma, pappa slår mig!